Jag heter Sanja och jag kommer från Sverige. Jag undervisar på gymnasiet i matematik och fysik. Mina elever är mellan 16 och 19 år gamla och jag ska göra ett experiment med en fallande basketboll. För det här experimentet behöver jag någon form av stativ att fästa en rörelsedetektor i, en CBR2 till exempel. Jag kopplar ihop den med en labbsläde och till den ansluter jag en TI Inspire CX. Slutligen behöver jag också en basketboll. Okej. När man ska börja så kopplar man in rörelsedetektorn till Sonic One i den här labbsläden. Kopplar på handenheten och sen är man igång. Man startar ett nytt dokument. Och väljer en Vernier DataQuest. Då kommer handenheten att visa avståndet som den här rörelsedetektorn har ner till golvet just nu. Och för att sedan göra min mätning så måste jag välja hur lång tid den ska mäta och hur många mätningar den ska göra varje sekund. Och det går jag in under Collection Setup och väljer i det här fallet 50 sekunder. Och jag vill mäta, 50 mätningar per sekund och jag vill mäta i 1 sekund. Och detta kan variera lite beroende på vilket avstånd man har ner till golvet. Jag har ungefär 2 meter, inte riktigt, och då är det lämpliga värden. Sedan gäller det att hålla bollen under rörelsedetektorn. Jag får inte hålla den för nära. Avståndet här bör vara ungefär 15 cm minst för att jag ska kunna få bra värden. Sen startar jag min mätning genom att trycka på den lilla gröna knappen. När jag hör ljudet så släpper jag bollen. Och då får jag mina mätvärden i 2 stycken olika grafer. En ST-graf och en VT-graf. Sedan så ber jag eleverna att använda de här 2 graferna för att svara på ett antal frågor. Här ser man inte det jättebra utan man kan zooma in för att se resultaten bättre. Och de ska då svara på frågor som till exempel hur långt föll bollen? Och det kan man ta fram i både ST-graf och VT-graf. Och man kan också mäta avståndet för att se att det stämmer. Sedan kan man be dem att beräkna medelhastighet, hastighet efter halva tiden. Och slutligen kan man be dem att beräkna den acceleration som bollen har under fallet. Förhoppningsvis ska vi då få samma värde som tyngdaccelerationen där vi befinner oss. Slutligen ska eleverna skriva en rapport på det här där de beskriver hur de har använt graferna och vilka resultat de kom fram till. Så det är ett väldigt enkelt experiment, men man kan lägga till fler frågor i efterhand.